Mörkrets första sitter sin hörna. Höja, höja, höja. God morgon. Dags för lite RGG. Varför är timern på? Den får vi fixa. God morgon. Vi fortsätter med lite Mega Drive. Vi har köat upp ett par, tre, fyra, fem, sex spel. Vad händer där egentligen? Vi har en liten Mega Drive-kulle att ta oss över där. Men det fina är, tar vi oss över den, då har vi en rejäl fart i nedförsbacken sen. Spelet vi hamnade på senast var Tiny Toon Adventures. Buster's Hidden Treasure. Och det verkade spelbart. Jag tror vi har väldigt goda chanser att varva det. Det fanns dessutom password i det. Så vi fortsätter där vi slutade förra gången. Tog oss till bana i värld 3 eller 4 eller något. Vi var uppe i en och en halv timme, eller en timme och 50 minuter, så vi kommer ju få en bonusrullning efter att vi har kört 10 minuter till på det här spelet. Sen vet vi inte om vi kommer upp i 4 också, kanske, eventuellt. Jag tror vi varvade innan 4 timmar. Vi har ingen gräns på antal spel som får köas upp. Det kan köas upp hur många som helst. Förra säsongen hade vi en maxgräns på 5 plus 5 spel. Men nu finns det ingen maxgräns. Nej, ingen raffle ännu riktigt. Vad skrev ni med där? Ja, just det, Cannonfodder-låten där är jäkligt fin. Den har de fått till jäkligt bra, den Cannonfodder-remixen. Cannonfodder, eller vad kallar de den? Cannon Straits. Den kombon där har de lyckats med jäkligt fint. Vi börjar starta upp här, så ska vi se om vi kan hitta vårt password från förra gången också. Sätter den på så. Stopp på den, så kopplar vi in en kontroll. Ja, just det scenariot har vi inte tänkt upp riktigt. Om det blir plus 3780 spel på DOS, men det finns bara 3779 spel kvar att klara. Om man liksom har spelat alla spel på plattformen. Jag tror inte. Det dröjer ett litet tag innan vi kommer fram till det scenariot, tror jag. Men det finns några plattformar som inte har supermånga spel då, men ja. Gaybeat. Nej, ingen maxgräns. Men det har ändå funkat bra med reglerna. Jag tänker på första säsongen som vi körde. Där fanns det nästan inga regler. Det var liksom 10 plattformar. Inga bonusgrejer eller någonting. 10 plattformar. Ger jag upp på ett spel så var det liksom... Just det, jag kunde nog plussa på ett spel eller backa tillbaka. Jag hade det valet. Och slumpen valde varje spel åt oss. Det var liksom allt. Och där första gången när vi startade första säsongen, då var jag lite orolig. Kommer det här verkligen funka liksom? För då hade jag aldrig, då visste man inte riktigt hur det funkar. Kommer det ens fungera? Kan man klara tillräckligt många spel för att ta sig vidare? Men det gick ju. Men jag var lite orolig när vi rullade fram Pizza Tycoon som ett av de första spelen. Det var jag tror det var DOS och Pizza Tycoon. Det var ett av de första. Det är inget spel man varvar direkt.
men det var fint. Ja, det är jättefint, men det är inget spel man varvar. Okej, nu ska vi se om vi får igång Tiny Toons. Jag försökte göra en liten snabb googling på Tiny Toons. Jag har inte så jättebra koll. Det är ju tydligen en amerikansk-koreansk tv-serie. Att det var koreaner inblandade i den också. Verkar det som. Minns jag inte hur volymen var i detta. Inte den. Nu är det fel skärm. Är det den då? Sänker vi den. Den tror jag. Har du alltid haft... Nu ska vi se. Har du alltid haft den där äggformade dekoratören jämt det mystiska valvet? Det måste vara den här, va? Menar du den? Har vi någon gissning på vad det där är för någonting? Jag kan hämta den så kan vi se. Vad är det för något? Har vi någon bra gissning? Den är lite äggformad. Det har du rätt i. Avlång, äggformad. Barometer. N64 skylt. Bra gissningar. Och temp och skit. Vi kan kolla. Jag ska bara se. För volymen är fortfarande lite hög, va? Jag tror något sånt ska volymen vara. Vi ser hur vi gör detta lättast. Lösa det. Det kan jag säga. Så ska vi se om vi kan få över den bilden också.
Ja, då kan jag nog visa bilden till och med. Där, öppna. Nu ska vi se, nu blir det teknologiska under här. Kan vi plötsligt få över bilden här? Där har vi den. DTF gissade rätt. Temp och skit. Den visar, den är inte helt, eller den är rättare sagt inte alls kalibrerad på något sätt. Den är mer prydnad. Den hängde på farfar och farmors gamla sommarställe en gång i tiden. Och nu får den hänga här istället. Så den är lite dekoration. Just det, den ska vi fixa. Den går säkert. Det finns säkert sätt att kalibrera dem där på något sätt. Jag vet inte riktigt. Så, då har vi password. Så ska vi återigen titta här. Aj, vi har inte sett den här skärmen. Ja, precis. Man kan knacka på dem lite så hoppar de till de där mätarna. Men vad är det den visar för något egentligen? Den visar lufttryck. Den visar luftfuktighet är det va? Den visar temperatur. Och den visar... jag vet inte riktigt vad den visar. Om det liksom drar mot regn, ostadigt eller vackert väder. Och så kan man ju se på den där ostadigt, eller liksom regnvackert eller fint väder. Regnvackert eller ostadigt. Kan man ju se, den har ju en liten sån här som du själv kan flytta. Så kan du lägga den över något och så kan du knacka till lite så ser du vilket håll den drar åt. Nu ska vi hitta lösenord här. Det måste vara den här. Herregud, det var ju hur många som helst den. Då kör vi. Petter, Harald, Bertil. Tore, Zeta, Bertil, Kalle. Bertil, Kalle. Ludvig, Bertil. Tore, Zeta, Bertil, Gustav. Zeta, Bertil, Gustav. Tore, Zeta. Bertil, Gustav. Ludvig, David, Rudolf, Zeta. Lösenordet. Gröna ormen, vad heter den? Jag tittade på en lista på vad de här Tiny Toon-karaktärerna heter. Och vad de heter på svenska. Vår huvudkaraktär heter ju Sigge Sprätt. Ljusblå kaninpojke med röd t-shirt. Seriens främsta karaktär.
Sigge Sprätt. Sen har vi Siri Sprätt. Vi har Juppie Anka. Vi har Glufsen. Pelle Propell. Råskinn. Drulle Gråben. Julle Julben. Biffi Odör. Nicke Nys. Jojo Knasboll. Bokmalen. Bokmalen var den gröna. Bokmalen. Sen har vi Elvira. Elake Max. Han är kanske med i detta spelet. Elake Max kan vara sista bossen eventuellt. Ja, Fifi. Hon heter då Fifi och dör. Fast på engelska heter hon Fifi LaFume. Fifi LaFume. Romantiskt lagd lilafärgad skunkflicka med fransk accent. Det finns även en relaterad karaktär som heter Peppe Leskunk. Peppe Leskunk. Fast den är från Looney Tunes. Okej, Looney Tunes. Peppe Leskunk. Perfume, ja. Undrar om någon heter det. Någon måste ju heta Fum, eller? Den namnkombinationen. Någon måste väl ha den namnkombinationen, kanske. Perfume. Okej, då kör vi. Nu ska vi... Ah, okej, kontrollerna är fel. Looney Tunes kanske är samlingsnamnet för hela att Tiny Tunes är en del av det. Så vi måste in på options först och ställa in kontrollerna här. Vi jump. För magi. Den kommer ihåg lösenordet. Ah. Då kör vi. Just det, det var en spännande kontroll. Men det är förvånansvärt spelbart detta spelet. Du kan ju glida ju. Eller vad gör du? Hur gjorde jag det? Okej, om du har hög fart så kan du glida. Snygga fiender i detta spelet. RPS. Okej. Vart är nedgången här då? Inte här. Ah, okej, okay, fart. Nej, dubbel. Fulltroppad med fisk. F-I-S-O. Fisk. Ah, okej. Okay. Nu är vi uppvärmda. Klant.
Alltså, det är mycket skräp här. Var det lite valstakt? Ja, det är det. Hej. Krabb. Nu är det mycket. Ganska korta men intensiva banor i detta. Då är det skepp. Böcker. Okej. Jaha, här ska vi inte ner. Spöke. En klubb. Det hjärtat hade varit fint. Men jag når nog inte det, va? Det är för långt borta. Nej, kommer jag inte upp henne? Jo.
Jaha. Spåna rätt igen. Det är ganska fin svårighetsgrad på detta också. Fallucka där. Alltså, störande fiender. Riktigt störande fiender.
Var det ner hit eller? Neråt här kanske. Här har vi nog inte varit. Den behöver vi. Ingen HP, ingen HP. Ja. Boss också utan någon HP här. En kista. Ja, det är han. The Lost Treasure. Montana Max. Death på den, okej. Okay. Skit också. Kör vi om den här igen. Klurig bana. Men alltså, de spånar ju rätt igen. Är det värt att gå ner åt höger? Nej, det är det inte. Vi gick plus minus noll där i alla fall. Pff.
Han kom där igen. Kör han två i varje där eller? Är det här nu? Nej. Sliden var väldigt svår att göra, för att du kan bara slida när du har kommit upp i väldigt hög fart. Och när du har väldigt hög fart så har du ingen kontroll. Och sliden är tyvärr obrukbar. Är du klar? Äntligen. Nu blir det skit direkt där. Får man strömmat vatten här också. Det här är också något som inte syns på streamen tror jag, men det är något jäkla strömmande vatten. Så att du kan dutta tre gånger på knappen och åka fint. Och så rätt vad det är så bara push, åker du framåt eller åker du neråt eller uppåt eller någonting. Den åker av sig själv ibland. Nu trycker jag inte framåt. Här var det strömmat plötsligt.
Ja. Det var målet. Snövärlden. Ingen isfysik eller? Nej. Snögubbar. Ah, vad är det här för jäkla? Det är inga sådana här osårbarhetsframes i detta heller, utan tar du skada så kan du ta skada igen. Omedelbart efteråt. Eller jo, den blinkar ju faktiskt lite, men jag tror inte blinkandet funkar. Eller blinkandet kanske bara är blinkande. Det betyder inget annat kanske. Jaha, du måste över det. Något RGG som jag är extra nöjd med. Jag gillar ju att vi klarade, även om inte det kanske är den svåraste varianten, så gillar jag att vi klarade Battletoads på Mega Drive. Det är väl det jag kommer på spontant. Det finns nog flera, många. NES-versionen av Battletoads är väl svårare, men det var ändå klurigt att ta sig igenom det. Men det finns ju... Jag tror Battletoads var väl säsong 2 kanske, eller? Kan ha varit säsong 2. Men det finns många. Shadow of the Colossus var fint. Fastän jag gnällde mycket på det. Vad körde vi igenom denna säsongen? Metal Gear Solid var fint att ha spelat igenom. Då har jag liksom börjat nosa på den spelserien. Eller i och för sig, vi har ju redan nosat innan, kommer jag på. Metal Gear 2, Solid Snake, har vi ju kört igenom innan. Jag gillar att vi faktiskt körde igenom det för det innan vi körde Metal Gear Solid. I och med att de är så starkt ihopkopplade av de där två spelen. Det är svettplattformen här plötsligt. Mm.
Den var schysst. Okej. Ja. Ja. Jag trodde vi skulle ramla ner på taggar där. Och sen gillar jag såklart att vi hamnade på Police Notes. Det var slumpen som gjorde att vi hamnade på det spelet. Vi hade förmodligen spelat det förr eller senare ändå. Men det var en slumpvalning att vi hamnade på Police Notes. Det fina är ju att det dyker upp så många skumma spel också som man annars aldrig hade startat. De är jäkligt fina att ha klarat av en del av dem. Ah, där tog det stopp. Han kommer ju kasta en boll på mig nu. Vad är det här för någon jäkla backe? Det kan inte vara meningen att man ska upp där. Japanska flygspelet med nakna symbolbrottarna och hetsig grafik. Ja, på PC Engine var det där, va? Vad heter det nu? Shouaniki heter det, va? Shouaniki. Och det var extra fint att Shouaniki dök upp i spelet. Det var väldigt oväntat. Shouaniki dök upp i det taktiska RPG-spelet som vi spelade. Det dök upp i Der Langrisser. Där fanns det en hemlig bana där Shouaniki dyker upp. Och Shouaniki kan bli en summon som man kan summona. För att det var samma spelskapare. Eller karaktärer från Shouaniki. Okej, här blir det ju någon form av svett. Tjena! Tjena, Bada! Tjena! Vi tar det passordet så att vi har det. Batman-spelet på Nintendo 64. Var det Batman i... Hur var det nu? Batman i framtiden där, va? Framtids Batman. Det var en fin upplevelse. Även om vi inte klarade spelet. Thank you.
Men här kommer man inte över. Ja, du kan gå på den, okej. Ja. Men det är ett ganska stabilt spel detta ändå. Det är liksom ganska... ganska svåra men relativt korta banor. Så att det blir ju... kan du lära dig banan så kan du ta dig igenom den. Ivan. Vi får se om vi kan. Okej, det är ett långhopp där. Så. Nej, de faller. Skit också. Jag måste vara snabbare. Ja, där framme har vi inte varit innan i alla fall. Det kan inte vara så långt kvar till mål på den här, tycker jag. Väntar vi här. Ja, instakorv. När vi ramlar ner på spikarna. Så. Men hur ska man... Nej, det är faktiskt på Mega Drive. Det kanske ser lite SNES-aktigt ut detta. Men det här är på Mega Driven. Jag vet inte om det här har släppts på andra plattformar också. Det finns ju mängder med Tiny Toon-spel, men har just detta släppts på andra? Det måste det ha gjort, va? Men här är ju inte bra.
Just. Det är någonting lurt där. Måste jag hänga kvar på första plattan där kanske? Det är någon form av trolleri man ska göra där. Vilken svettig isbana det här var då. Detta är okej, det är Mega Drive exklusivt på spelet. Nej men nu gjorde jag samma miss igen. Jag tror vi måste hänga kvar där. Jag har kört... Vi har ju kört några fler Tiny Toons-spel i Retrogame Gauntlet har vi gjort. Men innan dess har jag spelat Tiny Toons på Game Boy. Nej, Looney Toons heter det där. Looney Toons. Toons på Game Boy. Men vi körde något Daffy... Daffy är väl med i Tiny Toons? Eller? Vi körde något Duffy-spel. Just det, vi körde Tiny Toons beat'em up också. Hacke, men i Hacke... Hacke är inte i Tiny Toons-universumet, va? Hacke Hackspett är väl egen... Hacke Hackspett-universumet är väl inte kopplat till detta, kanske? Eller är det? Hacke fristående kanske. Nu är vi på nu är vi framme här igen. Trollstället. Okej, om vi väntar på en sån cykel, vad händer då? Cykel. Nej. Jag kommer inte över där. Ska man hänga på första plattan mycket längre tid kanske? Men stå på den. Då åker den ner och då hoppar du upp på nästa. Ska vi testa den taktiken? Fast de ramlar ju direkt, nästan. Det känns som att Hacke Hackspett är äldre, kanske. Och det här Hacke Hackspett-spelet på Master System är ju kanske ett av de bästa spelen. Jag vet inte hur vi ska göra här. Jag står kvar ännu längre tid på plattan som åker fram och tillbaka. Hacke Hackspett skapade av Lantz. Andy Panda, Pelle Pingvin. Okej, så det är lite andra karaktärer då. Då är vi här igen. Vi har testat en cykel så här. Vi testar en till. Ja, det känns inte som att vi triggar någonting på andra sidan. Måste jag kanske hoppa till den och tillbaka? Om jag kör nu, vad händer då? Nu var den längre bort. Jag väntar liksom 3, 4, 5 cyklar.
verkar rätt märkligt. Början, en. Två. Tre. Vi kör, på den femte kör vi tror jag. Eller nu kanske, fyra. Fyra. Men det är likadant igen. Där är ju en... Som det ser ut just nu så kommer jag inte förbi den här. Någon som har en idé här. Om vad jag kan tänkas behöva göra. Just nu är det omöjligt. Jaha, där hade vi det. Du skulle bara vara ännu snabbare. Okej. Okay. Här kan vi nå. Ah, tack. Okej, okay, men nu är vi på nästa. Någon bonusrullning ännu idag, det har vi inte gjort. Hallå, Shadow Panda. Det skulle vara något där nere. Ja, då kör vi om. Vi tar oss längre och längre fram i alla fall. Det här var ingen löpbana. Måste vara nära slutet på banan nu. Där halkar jag på något sätt. Thank you.
Det var tajt. Jag har inte råd att tappa så mycket här. Jag måste ha den HP'n till senare. Nej, nu är det kaos. Nu... Missa hoppet. Där gled han ut lite. Missa hoppet. Oklart om vi kan klara det nu. Oh, det gick. Vad är det där då? Varför tog jag den skadan? Här har vi aldrig varit. Skit. Skit är det. Vi har ändå två HP här nu. Vi har en liten marginal. För tillfället. Sluta nu. Ja. Jag tror inte jag har spelat Super Nintendo-spelet. Jag tror inte jag har spelat det på Super Nintendo. Fågelrutan med X0. Vi får se vilken det är. Okej, nu blir det boss. Gris. Okej, han ska man inte hoppa på. Ja. Oh. Vilken kaosboss.
Han körde med sin dammsugare där. Grisen körde med dammsugaren så att vi liksom bara sögs runt. Skönt. Då är vi framme i någon fabrik här. Är det sista kanske? För att ön går inte vidare här någonstans. Är det han, vad heter han, Max någonting va? Elake Max. Innan vi kör Elake Max så tar vi en minibensträckare här bara. Idag får vi hålla lite koll på tiden också för att vi kan bara köra fram till klockan 12 idag. Jag ska iväg och kolla på lite hockey och så sen. Imorgon kör vi en längre stream. Men idag får vi runda av vid 12. TV-apparat eller något. Okej, det var Instadeath där på taggarna va? Den här kan bli klurig. Jag får inte ta en skada där i början. Så onödigt. Thank you.
Ja. Börja om från början. Börja om på nytt. Men det är skön svårighetsgrad på det på något sätt. Det är svåra banor, men de är inte superlånga. Så det känns bra balanserat så på det sättet. Oho, trolltagg där uppe. Vad är det här? Det här är en... Vill man verkligen? Vad är det här då? Hur ska jag inte ta skada i början där? Tjena Mattsson. Det är jäkligt... Det är fint men jäkligt svårt spel här. Okej, vi ska inte åka med den här. Eller ska vi det? Måste man lyckas hoppa här på något sätt? Vad är det här? Måste jag verkligen... Nu är vi tillbaka här bara. Det är ett ganska, precis, det är ett ganska snabbt spel. Framförallt är det ett av hoppen i spelet här som är snabbt. Om du hoppar och släpper hoppknappen så flyger han neråt i superhög fart. Så det gör ju att det ser ut att gå snabbare också.
startar vi trolltaggarna där, så. Nu är det här luriga. Är det någon form av timing? Jag vet inte vad vi ska göra här. Tyvärr. Jag fattar inte det här stället. Nu kommer vi då här. Jaha, inte hoppa alls. Du skulle inte göra någonting alls. Ibland är lösningen att inte göra någonting. Dagens visdomsord här. Gör ingenting så löser det sig. Ja, den var fin. Den var... Bra placering på den där tycker jag. Okej, men då vet vi att det är en tagg där nere. Men det är lite som Bosch i detta, alltså man, du går fram till någonting och så dör du och så vet du att okej, där är den grejen. Kan du ta det lite längre fram och dö på nästa grej istället? Tills du har dött på alla sätt som går. Dit. Hit. Tagg rakt ner, va? Eller var det lite vänster? Det är så. Pop. Det här var inte snällt, va? Ska vi se. Jo, vi ska bara över den. Pop. Här har vi aldrig varit. Där är en liten hiss. Och åka hit igen. Så. Här händer något. Kommer så långt där. Password också. Jag tror inte vi har det.
Men det känns som att det här kan vara sista världen. Där kan jag nästan hoppa direkt, va? Där kan man kula sig upp. Missade jag toppen? Okej, där, här ska jag ta det lugnt. Ja. Jag satt den.
känns som att det är tänkt att man ska satsa mer och go with the flow. Men för att det ska fungera, då måste man kunna banan exakt. Som nu i slutet här, jag fick ju upp jättebra flyt där. Nu hittar vi lite genvägar och så till slut också där. Men det där är ju omöjligt att göra om du inte vet exakt vad som väntar framför dig. För du har ingen tid på dig att reagera på grejer. Du måste veta innan vad du ska göra. Det här spelet, det är lite Sonic-syndromet här, känns det som. Sonic kan gå jättesnabbt och flyta på, men då måste du veta vad du ska göra. Och sen är han ganska trögstartad, så att när du stannar upp så har han en liten accelerationssträcka innan han får upp farten och så, så att... Hur som helst, nu klarar jag. Det känns som ett speedrun-aktigt... Det känns som ett speedrun-bart spel. Det är förmodligen folk som speedrunnar detta. Det känns som att om man kan det här, då kan man få upp väldigt hög fart. Va? Pass. Men... Jaha. Så den här världen får man inte något password till nästa... Du kastas om till början av världen. Det här gör ju inte saker lättare. Undrar hur många banor vi måste klara i rad där då. Så här har det inte varit på de andra banorna. Här är något nytt. Inte hoppa där. Aha, är det idag Retrospelsfestivalen är? Är det sista sån retro-eventen för i år kanske? Det har varit en del olika nu. Nu kommer vi vidare hit utan att tappa ett enda liv, va? Så den första banan kan vi ändå hyfsat. Nu måste vi börja lära oss den här banan. Eller bara knäcka den här nu på första försöket, eller andra försöket. Thank you.
Au. Jag kunde ha springa över. Tumma båthuset, åka till tippen. Jag ska iväg och kolla på lite hockey här sen. Så vi streamar fram till... Ja, fram till 12 streamar vi idag. Vad håller den på med den här roboten? Jaha, man kan åka upp på den. Det känns som att den här måste vara... Det här måste ju vara de sista banorna. Ja, det är tidiga matcher idag. Klockan 15 började det där ungefär. Skit. Här har vi inte varit innan. Här vet vi inte vad som väntar. Ner här, tror jag. Här är en sak. Ja. Så den var inte så klurig, den här banan. Den var inte lika klurig som den första. Vad händer nu då? Kommer vi till en boss? Eller är det en till? Här är en till. Kan man walljumpa upp här? Ingenting här. Eller? Vänta lite. Ja, inget uppåt här. Du kan inte krypa. Nej. Vad är det här för klurigheter nu då? Nej. Okej, du kan inte walljumpa på den väggen. Av någon anledning. Neråt ramlar du förmodligen ner till början då. Stadeth. Men jag tyckte mig se att det var ett extra liv längst bort till höger, va? Tar man sig dit så kan man ju alltid hålla sig kvar här. Testa det.
tillbaka till början där, va? Eller? Alltså det är fler taggar. Men. Nej, det var surt, ja. Och nu ska Bingo bara dra vem som ska få åka till Rollande. Vad var det här? Nu börjar det likna något. Aj, okej. Ah. Jaha. Off, vad är det? Eller on var det rättare. Det är också en off-on. Vi vill nog dit, tror jag.
Okej, den var inte heller superklurig. Lite labyrint och så innan. Då vet vi att vi kan ta oss fram hit i alla fall. Nu får vi ett försök här. Vi hinner bara ett här, för att vid 12 behöver vi runda av ungefär. Jag har råd med lite övertid av det, men... Sen vet vi inte om det är sista världen heller, men det borde... Oho, den var... Nej. Nej, jaha. Då var det här med att hålla uppe farten och ha bra flyt här, ja. Här kommer inte ett liv räcka för att lära sig den här banan. Ja, men vad är det här liksom? Jag antar att det här är från början igen då. Nej. Nej. Det är något som är annorlunda i den. Snälla, ge mig en checkpoint här nu. Snälla. Kom igen nu. Men alltså, hur ska det där gå till? Den där är inte snäll. För att jag måste ju fram till den banan och öva på den banan för att veta hur den funkar. Lära mig att okej, nu ska jag springa framåt i 2 sekunder här och sen ska jag hoppa. Sen ska jag springa framåt i 3 sekunder kanske och hoppa. Ja, vi kan kanske fixa en massa extra liv någonstans. Det är förmodligen det vi får göra då. Så att vi får en massa försök där. För nu kommer vi annars behöva spela igenom alla de här 4 banorna innan vi kommer dit. Eller det kommer vi få göra oavsett, men vi vill hålla oss kvar så länge som möjligt på sista där. Men jag vet inte var vi kan få liv, så att... Inte så att man kan spela en boss igen och få massa poäng. Jag vet inte hur man... Bye.
Jag vet inte vad som gör oss extra liv riktigt, om det är poängen eller om det är... samla morötter, kanske. Ja, hitta ett extra liv på någon lätt bana någonstans. Ja, vi får klura på den tills imorgon. För vi hinner inte idag. Men då är vi är förmodligen framme vid sista världen i alla fall. Kanske till och med sista bossen där. Kan vara något mer även efteråt kanske. Grymt. Vi hoppar hit. Kan pausa timern. Och så gör vi en bonusrullning också. Kommer vi upp i 2 timmar speltid på ett spel, så rullar vi en gång i bonushjulet. Samma när vi kommer upp i 4 timmar och 6 timmar. Rullar vi bonushjulet så kan vi få lite olika bonuskort här som kan hjälpa oss på vägen. Vi har 4 stycken omrullningskort. Så att när vi slumpar fram ett spel så kan vi lägga ett omrullningskort och så får vi fram 5 nya. De kan vi inte nyttja nu när vi spelar ett spel. Men om vi hoppar hit. Här är bonuskorten som vi kan hamna på. Kvitt eller dubbelt, byt 2 plattformar. Flytta ett spel från en kö till en annan. Rerollkort, frispel. Då kan vi ge upp på ett spel utan att ta straff. Chattat, dra ett spel ur chattaten. 1 av 5, då kan jag välja 1 av 5. När vi slumpar fram spel. Och så byt plats på 2 spelköer. Vi rullar. Vi får en chattat alltså. Det kan vara bra där nu i och med att vi står på en plus 6 på Mega Drive. Att man på något sätt kan byta ut 1 av dem mot 1 ur chattaten. Bra, okej. Då har vi ett till verktyg i våran verktygslåda. Var har vi chattaten då? Där markerar vi den. Vi och skriver in här att vi fortsätter med detta imorgon. Imorgon eller i natt går vi väl över till vintertid också, va? Man får sova 1 timme längre. Helgen blir 1 timme längre. Ja, det borde gå att varva. Svettig avslutning där på spelet, men... kan vi fixa några extra liv någonstans, kanske? Vi får lite mer tid på slutet. Undrar om man kan använda paustaktiken på boss, på den där springbossen. Man springer fram, pausar. innan
Om man hinner det kanske. Vi får klura på det imorgon. Pausknappen är underskattad, alltså. Man har ju lagt till, det är en knapp liksom, det är inget fusk. Pausknappen är där, den är till för att pausa spelet. Och det kan man använda till sin fördel för att pausa och få lite betänketid. Ja, vi tar och nöjer oss där. Nu ska jag förbereda lite och sen iväg och kolla på lite ishockey. Vi fortsätter med detta imorgon. Så går vi för att varva det. Tack så mycket för idag. Ha en fortsatt god eftermiddag. Då kör vi nästa gång igen. Ha det fint.